Nej, har Trafikverket stängt av här också? Ja, det tar mycket plats att bygga vägar och järnvägar. Just här har vi stängt av för att lägga om ledningar. Under marken går hundratals ledningar som får staden att fungera. Här leds vatten, avlopp, el, gas och fjärrvärme. Det måste såklart fungera även när vi bygger, så att du kan leva som vanligt. Därför flyttar vi på ledningarna. Ledningarna ligger på upp till 5 meters djup. De är mellan 1 cm och 1,5 meter breda. Vissa ledningar flyttas bara en gång. Andra behöver flyttas flera gånger under byggtiden innan de får sin slutliga plats. Vi stänger av där vi arbetar och leder om trafiken. Det kan göra det krångligare för dig att ta dig fram. Men det är bättre att det är lite rörigt i trafiken än att det blir stopp i rören. Vi vet att vi är i vägen, men du kommer att ha nytta av det vi bygger när det är klart. Det märks när vi gör Sverige närmare.